Okej. Hej Sverige! Välkommen till våran lilla videologumentering. Här i Miami. Yeah! Yeah. Och grabbar, vad har hänt de här två dagarna nu då? Vi har solat. Lite för mycket kanske. Ja, det har bränt oss. Det har varit brännande het här kan jag säga. Plus att Fille varit biten av en otäck haj då. Japp. Yep. Det var nog en fisk på ungefär 5 gram. Men vi fick det på film också. Ja, det kom ut, det kom ut. Och det var lätt en haj, vi lovar. När man såg ett stort mörkt monster liksom, så kom under vattnet och sen Fille skrek och sprang iväg. Enligt Fille. Ja, det är ett riktigt köttsår har han. Men ja. Vi har det på film. Så ja, det har läkt nu. Det blir bra det där. Vi får lägga ut den också. Och vad tycker du om solen då grabbar? Har det varit bra? Såren? Nej, solen! Såren, ja. Och den är bra, men mycket tack vare kokobutter. Annars hade det aldrig gått. Nej, kokobutter. Men Johan, vad har vi för, om vi bränner oss, vad har vi för medel då vi kör med? På kvällen menar du? Ja, när vi är röda som tomater. Jag har lite aloe vera som kyler och så har vi lite kokobutter. Kokobutter, okej. Okay. Hur ser en aloe vera flaskan ut då? Jag tycker vi sammanfattar det hela med och visar lite grann av våra produkter som vi har inhandlat och använder här i Miami. Ja, förutom Martins kaffekopp som ni ser någon jävla stans där. Där har vi den. Det var det första han bad om när vi kom hit. Kaffe? Det var det första han sa. Exakt. Ja, men ja, ska vi lägga ihop det och få se vad vi har då? Yep. Först och främst så har vi snusdosa. Det klarar oss vi inte utan. Vad har vi där? Där har vi röda lacken. Vi har även general. Vad har vi mer? Ettan. Och tranke. Ja. Sen har vi Joens... ja. Det är aloe vera med extra... Ja. Kyla. Extra kyla. Ja, det är en ny produkt för i år. Perfekt. Men vi har en gammal produkt där som vi använder också ett tag. Mr. Ruben, ja. Okej, okay, där har jag... Och sen har vi Havana Tropic. Tropic. Och det är fina grejer. Den fungerar nästan varje dag. Om man använder, vill säga. Och sen har vi ju... Ja, det här är min nya jag hittade idag. Ja, det lär du lägga upp och visa. Det är cocoa butter fast i pigelin form. Och pigelin form? Det är pigelin doft på den här, kolla. Ser ni den gröna flaskan? Fast här var man ju rätt besviken när man kom hem och skulle få första klicken. Och så var det vit smörja i. Ja. Var det vit smörja i? Det var vit smörja i fast de har lurat med en grön förpackning. Det var det jävligaste jag varit med om. Ja, det är rätt tråkigt. Ja. Och sen har vi ju favoriterna då. Oj, tappan då. Stackar. Cocoa butter! Martins favorit. Original. Japp. Sen har vi en ny för år också. Cocoa butter fast i mindre format. Junior? Mm. Och kolla. Han har skött sig ganska bra också. Kolla vilken fin etikett. Ja, den har gått rätt bra faktiskt. Ja. Ja, vi får sammanfatta det här och säga att... Ja, det är brännande hett i alla fall. Ja. Får vi se om vi blir något tomatet i morgondagen då. Det kan man se. Yeah. Vi återkommer sen. Tjoflöj. Yes, I am. Det finns. På riktigt. Jag har hört det här. Ha det gött. Hej då. Hej. Hej.